Så, tjena, jag tänkte vi skulle komma igång med Sygvin, så vi tar börja installera det. Jag har googlat fram Sygvin, så jag går till webbsidan, deras hemsida. Och jag ska installera, vill jag göra. Finns två paket, 32 bitar eller 64 bitar. Jag har 64 bitar, för det har jag klurat ut genom att titta på min lilla dator här. Windows 7 kör jag. Och systemtyp 64-bitars operativsystem. Vad bra. Där. Så jag drar hem 64-bitars-varianten. Där kan jag göra. Vi sparar den. Nu kör jag på Firefox och där laddade jag ner förut och där har vi den senaste varianten. Open Containing Folder. Jeps. Där ligger den. Trevligt. Då kan jag väl egentligen, den ligger i min mos downloads, i min downloads-mapp här. Överst hamnar den om jag sorterar på datum. Så jag kör igång den. Inte mer med det. Och klickar mig igenom installationsprogrammet. Där brukar det stå Sygvin. Men jag har installerat det här så många gånger nu så jag tar någon annan katalog. Det spelar egentligen ingen roll. Bara du vet var du lägger det någonstans. Kör på default om du vill. Det är bäst. Jag klickar mig igenom det inte så mycket. Här ska jag välja en webbplats där jag kan hämta ner saker ifrån. Eller en server från nätet. Jag hittar ingen som slutar på SE så jag tar en på NO. Det är inte så nära. Vi lånar lite från Norge här. Där kommer det upp en lista där jag kan välja en massa olika paket som jag vill installera. Det är program som jag kan köra i Sygvin på terminalen. Men jag hoppar över det. Det finns det mesta som man kan ha på ett Unix-system här. Men jag hoppar över det för vi ska installera det på ett annat sätt senare. Så vi kör på. Och lutar oss tillbaka medan installationsprogrammet gör sitt. Och fundera på vad som ska komma näst. Ja, det tar inte jättelång tid så vi kan vänta lite medan den håller på och grejar och donar här. Sådär. Ikon on desktop och kör du på den här startmenyn så du vet var du ska hitta det här sen. Jag gör en på desktopen så blir jag nöjd med det. Så, där kom den. Och där har jag installationsprogrammet. Ja, men det räcker så här långt. Jag är nöjd med det. Sen ska vi... Ja, vi kan ju dubbelklicka på den här. Hur svårt ska det vara? Se där! Yay! Detta är Sygvin. En terminal helt enkelt. En Unix-terminal. Så när man Unix vi kan komma på en Windows-maskin. Utan att installera det på riktigt. Så vi tar det så länge. Så kikar vi lite mer på vad vi gör med Sygvin strax.